Hej och välkommen till en sekvens av yogaövningar du kan göra direkt efter du har cyklat. Varför jag kallar de här yogaövningar eller yogaasanas istället för vanlig stretch är just att till skillnad från din cykeltur så handlar inte den här stunden om att prestera. Det handlar inte om att räkna, det handlar inte om att se hur mycket mer man kan göra. Utan det här är verkligen övningar på kroppens egna villkor. Och ditt fokus här är att slappna av. Och det är för mig, när vi yogar med kroppen som guide, det är för mig yoga. Vad du behöver är ett bälte av ett slag, kanske ett skärp. Jag har ett yogablock också. Om du inte har ett yogablock så kan du använda en tjock bok kanske. Eller någonting annat. Du behöver också en vägg. Det har de flesta hemma. Och är du utomhus och gör det här så kanske du kan lägga upp benen mot ett träd. Eller någonting sånt. För det är den första ställningen vi ska göra. Vi ska bara komma och lägga oss uppåt med benen någonstans. Om det är upp mot ett träd eller upp mot en vägg, det väljer du själv. Så vi tar och lägger oss med fötterna rakt upp mot en vägg. Det här är ju ett ypperligt tillfälle sen att kanske kolla statistiken på ditt cykelpass. Eller ladda upp till Facebook. Eller vad det är du brukar göra direkt efter cyklingen. Vi har benklaffar, kallas de i benen, som hjälper till att pumpa blodet upp mot hjärtat. Och genom att lägga fötterna uppåt så här så får de en liten paus. Och så får hjärtat jobba lite hårdare för att pumpa blodet upp mot fötterna istället. Här kan du ligga precis hur länge som helst. Jag menar, har du varit ute i 3-4 timmar så kanske det är skönt att ligga här i minst 5 minuter. Men det avgör du själv. Jag kommer däremot komma ner härifrån nu och fortsätta det här passet. Nästa övning vi ska göra är att göra en liggande rotation. Och då kan det vara bra att ha ditt block eller din kloss med dig. Vi kommer ner och lägger oss på rygg. Benen i mattan. Böjda ben, fötterna i mattan. Sen kan du antingen bara hålla knäna ihop och dra knäna mot dig och ta knäna ner mot sidan. Du kan också korsa ena benet, i det här fallet mitt högra ben, över vänster och lägga ner knäna till vänster. Och vad som är viktigt här är att båda axlarna fortfarande är i mattan. Har i det här fallet höger axel börjat komma med, ja, då har du bara vridit dig i sidan. Och det är där vi ska ha vår kloss till. Så vi kan ta och lägga vår kloss som ett stöd för låret. Och sen tar vi armarna ut i axelhöjd. Så överkroppen kan vila och slappna av mot golvet. Och allt eftersom du känner så kan du kanske lägga ner blocket mer och mer. Så länge du känner att det sträcker ut på ett positivt och mjukt sätt i ryggen. Och du inte kommer upp med axeln iväg från golvet. Och det viktiga som sagt här är att du kan slappna av. Dra andetaget in dit du känner stretchen. Och andas ut. Den här kan kännas väldigt, väldigt, väldigt tuff om man har suttit länge eller bara generellt är lite stel i ryggen. Och då är det jättebra att ha det här blocket under knät så att du inte ligger och spänner dig när vi egentligen ska slappna av. Kommer upp igen. Sätter ner båda fötterna på mattan om det var så att du hade korsat dem. Och vi måste göra andra sidan också. Så vi korsar vänster knä över höger.
Dra knäna mot oss, lägger ner knäna till höger. Använder vårt block. Ta armarna ut i axelhöjd. Det här handlar inte om hur stel du är. Eller hur tufft det här känns. Utan det här handlar om att du inte vill bli stelare. Det handlar inte om att du ska försöka få knäna ner till golvet till varje pris. Utan bara acceptera där du är nu och acceptera hur det känns. Och gör allt det du kan för att göra det så bekvämt som möjligt. Den här liggande rotationen sträcker inte bara ut framsida axel. Sträcker ut i ryggen. Och de flesta man har korsat benen känner också precis i höften. Och vi kommer upp till mitten härifrån. Sätter ner fötterna på golvet. Och vi tar oss upp till sittandes. Den liggande rotationen kan du också göra precis hur länge som helst. Men se till att du gör lika länge på höger som till vänster. Kanske ställ en timer på en minut eller räkna 10 andetag eller så. Nästa vi ska träna på är våra handleder. Även om man har tempo styre så kan det vara skönt att sträcka ut i handleden också. Så vi kommer upp och sätter oss på alla fyra. Sätt i handflatorna så att fingertopparna pekar mot dig. Sprid hela handen på mattan. Du kan ta knäna en bit isär, ta knäna lite bredare isär. Och sen kom bakåt lite med vikten. Så länge hela handen fortfarande är i mattan. Så handlederna ska inte komma uppåt och bakåt. Raka armar. Och vi tar några andetag här. Känner att det sträcker ut väldigt skönt på undersidan av armen. Och igen, det ska kännas positivt, det ska kännas skönt. Du ska inte sitta här och spänna dig eller grimasera. Du ska inte spänna dig någonstans. Vi slappnar av. Vi vrider fingrarna inåt istället. På båda händerna så fingertopparna pekar mot varandra. Ta vikten över lite i händerna. Går till höger och vänster med vikten. Handlederna fortfarande i mattan. Eller handlovarna snarare. Vi stannar upp i mitten. Den här gången så vrider vi fingrarna mot oss men vi lägger i handryggen. Och då vrider jag också mina armar så att armbäcket pekar framåt. Och likadant här, kanske man inte kan komma bakåt så himla långt. Men hela handen fortfarande i mattan. Och inte för mycket vikt på händerna heller. Vi sätter handflatorna tillbaka i golvet, fingertopparna mot varandra. Samma sak här fram och tillbaka några gånger för att neutralisera. Så sätter vi oss ner på hälarna. Knäpp händerna bakom ryggen. Rulla axlarna bakåt och dra ihop skulderbladen. Andas in, lyft bröstkorgen. Sträck armarna ner och se om du kan få handflatorna ihop bakom ryggen. Och sen ta hakan ner mot bröstkorgen. Så vi har en rörelse där armarna går neråt, sträcker sig neråt. Vi har axlarna som drar sig bakåt och ihop. Vi har hakan som går neråt och vi har nacken som sträcks uppåt. Och här kan du också stå hur länge du vill, men jag släpper den nu. Nu är det dags att använda vårt block eller våran bok. Det här blocket kan man ju ställa på lite olika höjder. Och vi använder blocket när vi inte kan komma ner till golvet. Då använder vi blocket för att ta golvet till oss istället. Vi ska sträcka ut i framsida lår och i höftböjaren. Så från att stå på alla fyra så sätter vi ena foten fram. Och jag lägger mitt block precis vid foten. Och det här blocket och din bok också då kan vi lägga på
olika höjder beroende på hur öppen man är i höften. Ta det bakre benet bak, och här kan du också lägga en kudde under knät också, så långt du kommer. Det här benet, jag vill ha knät och hälen i linje. Jag vill att knät och tårna ska peka åt samma håll. Sen kommer jag med händerna på insidan av foten. Och här kan du ju komma ner precis hur långt du vill. Kanske till och med på armbågarna om du känner att det funkar för dig idag. Se bara till att det här knät inte ramlar ut. Och ditt fokus här är ändå att sträcka ut i höften. Så sjunk ner ordentligt i höften. Och där precis så länge du vill. Vi jobbar också lite i det böjda benets höft. Och här ska vi inte trycka, vi ska inte studsa, vi ska inte pressa, vi ska bara vara. Och få en känsla av att vi länger och sträcker. Där vi tidigare genom att cykla har fokuserat mycket på att dra ihop. Stå här precis så länge du vill. Kanske en minut eller mer. Och för att komma upp, var jättevarsam och snäll mot kroppen när vi har sträckt ut så hårt i höften. Kommer tillbaka på alla fyra och byter naturligtvis sida. Vi tar andra benet fram. Flytta bak. Och acceptera att det kanske känns helt annorlunda från höger till vänster sida. Kanske börja med händerna i mattan. Kanske fortsätta med armbågarna i mattan. Och igen, så länge det känns bekvämt. Så fort du försöker pressa kroppen så finns det en chans att du spänner dig. Och det här är ju till för att du ska slappna av och sträcka ut och inte spänna dig mer. Så vi kommer härifrån. Nästa övning heter duvan. Och är det så att du har lite känsliga knän så vet jag inte varför du var ute och cyklade i första taget. Men den här kan vara lite tuff på knäna, så se till att du inte har några skarpa skärande smärtor i knät. Utan då är det kanske läge att hoppa över just den här. Vi kommer tillbaka med ena foten fram. Och sen tar vi foten mot våran hand. Motsatta handen. Och så tar foten lite längre bak och lägger ner knät i mattan. Så knät pekar framåt och foten pekar bakåt. Du kan sen jobba foten ännu längre fram. Kanske till 90 grader. Du ska känna att du sitter i mitten. Du ska inte sitta ner på ena sidan. Och du kan använda blocket här också, kanske att vila armbågen eller händerna på. Den här sträcker du ut väldigt skönt i stussen. Och här kan du också komma hela vägen ner på golvet sen. Stanna precis så länge som helst, till och med ett par minuter om du vill. Bara slappna av. Och bygg upp ställningen så mycket som du behöver just för att det ska vara bekvämt. Kanske få jobba här. Kanske kan komma ännu högre upp. Håll den här ett par minuter eller så, sen byt sida. Sätt fram det andra benet. Ta foten tvärs över, kanske lite mot dig och lägg ner. Och acceptera här också då att vi är annorlunda från höger till vänster. Det händer väldigt mycket i den här ställningen. Sträcker ut i höftböjaren. Sträcker ut i ryggen. Sträcker ut i sidan här. Sträcker ut i vaden och i nacken. Ja, vi kommer härifrån. Den här gången sätt ner händerna i mattan. Sätt i baktån i golvet. Och vi ska sträcka in kroppen i ett V, i vad vi i yogan kallar nerhund. Så båda hälarna pekar rakt bakåt, händerna i mattan, fingrarna pekar framåt.
Böj på knäna, tryck händerna ordentligt i mattan och sträck på ryggen. Ungefär som en hund gör när de sträcker ut neråt. Och sen om du kan, börja räta på benen, men då får du inte börja runda på ryggen istället. Hälarna når i mattan så småningom, eller kanske aldrig. Vi vet inte. Det är inte viktigt nu. Utan det viktiga nu är att vi sträcker ut i kroppen, sträcker ut baksida ben. Lyfter toppen av låret uppåt och bakåt. Jätteskönt att sträcka ut stela vader. Om du vill jobba lite mer i den här så kan du böja på ena knät och räta på andra benet. Och andas in, byt, andas ut och sträck. Andas in och räta, andas ut, böj, motsatt ben och sträck. Naturligtvis hur många gånger som du vill. Vi kommer ner på alla fyra igen och vi sätter oss ner på rumpan. Vi ska sträcka ut både baksida ben men också sträcka ut väldigt skönt här i ländryggen i en av mina föreställningar som heter Janu Shirshasen. Då har du höger ben helt utsträckt och du har böjt vänster ben och tagit in vänster fotsula mot höger lår. Och så sitter du så rakt framåt som möjligt. Och här kan du ju kanske använda ditt bälte eller ditt skärp om du vill genom att lägga det runt foten. Och bälten och skärp har vi för att förlänga våra armar. Så om inte händerna når fram till våran fot så kan vi använda bältet för att komma dit. Jag tycker om den här ställningen därför att den hjälper mig att sträcka ut baksida ben samtidigt som jag känner väldigt skönt i ländryggen. Så vi håller tag i vårt bälte eller vårt skärp. Vi rätar på ryggen, andas in. Och när vi andas ut så böjer vi på armarna. Vi böjer inte på ryggen, men vi böjer på armarna för att komma framåt tills vi känner att det sträcker och spänner. Du kan gå händerna upp på bältet också. Bara inte böjer i ryggen. Och vi kan stanna kvar här minst 5 andetag. Andas ut. Andas ut 2. Tjuva inte genom att böja på benet utan gå inte djupare ner än att du fortfarande kan ha det utsträckta benet rakt. Vi andas in, vi kommer hela vägen upp. Och vi byter sida så vi fäller upp vänsterbenet, sträcker ut vänsterben. Tar upp höger ben, fäller ut vänster knä. Är det så att du har ont i knät igen, ta kanske och lägg ditt block under knät som extra stöd. Men här får vi också till en liten höftöppnare som kan vara skönt. Andas in och räta, håll tag i bältet, andas ut och kom framåt. Och lyssna på din kropp, känn efter vart du känner att det sträcker och spänner. Se om du kan skicka andetaget dit. Och andas ut och slappna av lite mer. Minst 5 andetag här, så vi tar ett par andetag till. Men även den här ställningen kan du hålla precis så länge du vill. Så länge du håller lika länge på båda sidor. Vi andas in, vi kommer hela vägen upp. Vi har 2 liggande ställningar kvar och jag ska visa ett alternativ också om du vill sträcka ut baksida ben lite mer effektivt och du tyckte att det var svårt att komma framåt där. Då tar du ditt bälte eller ditt skärp igen. Lägger det runt ena foten. Och så lägger du dig rakt ner och sträcker benet rakt. Behöver inte vara rakt upp, bara benet är rakt. Och drar benet mot dig så mycket som du kan så länge benet fortfarande är rakt. Men det är ju ingen idé att stå här och ha ett böjt ben. Då sträcker du inte muskeln. Så att helt okej att vara här. Bara benet är rakt. Och här får vi väldigt skön kunna sträcka ut vår hamstring
väldigt skönt. Du kanske till och med känner dig lite i vaden om du tar bältet lite längre fram på tårna. Också skönt för benen att sträckas uppåt, precis som vi gjorde i början. Stanna här hur länge du vill. Glöm inte bort att byta sida. Stanna här lika länge. Om vi bara sträcker ut den sidan av kroppen där vi känner mest motstånd, så lär vi snart känna ännu mer motstånd på den sidan vi uppfattade som vår mjuka. Så se till att behandla kroppen precis jämlikt. Och vi kan lägga undan vårt bälte. Nästa ställning är en väldigt skön passiv höftöppnare. Placera fötterna på golvet. Ha fötterna så nära dig som möjligt. Och sen låt knäna falla isär. Placera fotsulorna ihop mot varandra. Och stanna här. Du kan lägga händerna här på. Men ligg inte och tryck. Ligg inte och hoppa. Om vi hoppar så här så tänjer vi inte på musklerna, utan vi bara gör dem kortare. Känns det här väldigt tufft för knäna eller för höfterna, så lägg någonting, kanske lägg ett block under knäna lite grann som stöd. Och bara slappna av här. Och gissa vad, här kan du ligga precis hur länge du vill. 4-5 minuter. Vi jobbar inte så jättemycket muskulärt här när vi slappnar av, men det kan vara väldigt skönt efter att ha, som sagt, jobbat mycket med att dra ihop höftböjaren genom cyklingen. Och när du är klar stänger du knäna, sträcker ut benen. Jag ska visa en sista sak som är väldigt skön att göra och ligga ner. Nu har jag en extra yogamatta. Man kan ta den mattan du ligger på och rulla ihop den, eller så kan du ta en filt eller en matta. Du kan också använda ditt block. Och när vi har suttit länge framåt så kan det vara lite skönt att sträcka ut bakåt naturligtvis. Så vi ska ta och lägga oss på den här rullen. Och vi ska lägga rullen så den är precis under våran armhåla, eller ditt block, vart du kommer. Så axlarna är i golvet bakom rullen, armarna över. Och så får vi ligga hur du vill med benen. Du kan rulla upp den här rullen. Du kan ha en jättehög rulle, du kan rulla upp den lite mindre. Beroende på hur mycket bakåt du vill ha. Och stanna här så länge det känns skönt. Det ska kännas skönt från början, så du inte ligger och spänner dig naturligtvis. Passa på att andas in i revbenen här och sträck ut framsida kropp genom andetaget. Den sista övningen jag ska visa er är bara ett stående framåtböj. Här behöver du också någonting att stå emot, så en vägg eller ett träd. Jag ska bara komma upp till ståendes och jag vill att du ska luta dig mot väggen. Så du står med fötterna en bit ifrån, står med fötterna en bit isär. Korsa armarna och sen rullar vi framåt och neråt. Och bara hänger här. Genom att du har stöd med sätet mot väggen så kan man stå ganska så länge där framåt böjet. Och det kan också kännas skönt att sträcka ut ryggen. Stå inte för långt från väggen med fötterna, för då blir det mest jobbigt för benen. Du ska fortfarande känna att det här är ett framåtböj. Den kan du göra i början av passet eller i slutet av passet. Och för att komma upp, andas in och kom långsamt upp. Ju långsammare desto längre du har hållit den, så att du inte svimmar. Det här var några övningar för att hjälpa dig att sträcka ut efter ett cykelpass.
Kom ihåg att du kan göra dem i vilken ordning som känns bra. Kom ihåg att göra dem lika länge på ena sidan som den andra. Och det viktigaste av allt är att du andas. Att du gör det här för kroppens skull. Och att du inte pressar eller försöker prestera. Lycka till!